Hej, att jag såg i förra videon att Jessica skulle göra en video och det gjorde vi då den kvällen. Men det blev typ det händes också att videon kommer att laddas upp typ kanske nu i helgen. Kanske. För jag har typ prov och så jag måste läsa och så jag måste läxor. Så hinner jag inte. Jag har historieprov. Ja. Ja. Och nästa vecka har vi höstlov. Torsdag. December. Pippi. Ja, men jag inte mer att säga så. Så, hej då!